Jesse. From the phone book in Vegas, yes, he calls at 5 a.m. to tell me how she's tired of all of them. She says, baby, I'm be thinking about a trailer by the sea. We could go to Mexico, you Academy. We drink tequila and look for seashells. Ja, nu är det fint. Där går det igen då. Som bökar. Måste vara mer vatten här. Filtret bökar. Jag måste ju kolla en stor fil till mig. Vad heter du? Tjejen här. Tjejen där. Ja, en liten tjej. Det var en tjej. Det var en stor fil. Så måste de må bra. Ja. Är det alltid bra? Jag är alltid i samma ställe. Hej. Jag har lite gått på ner det så bra. Mind wells. Människan är igång in här i Sverige. Oh, det är maj månad. Det är så skönt att se. Alldeles är grön och blöket. Skönt att se. Det måste bara ta lite längre bli. Det har blötit grad. Flinter. Wow. Det är snitt skön. Om du brann det äppelbojn. Om du har människan i löven. Då måste jag bara knysa. Tschüss, hier bin ich. Ciao. Det är bra, alltid så fina blommor. Vad ska de köpa? Hi, jetzt bin ich in Skara. Ich belehre mich jetzt. Jetzt bin ich aufgeregt. Ich treffe jetzt alle meine alten Kollegen. Okay, bis später. Ich belehre mich. Schweden, Skara. Tschüss. Allengen glass. Det är lite kallt, he? Min stracciatella. Jag kommer ihåg att dra. Tjus. Så, jag syns inte alla hundar underväxt. Vi har väl nu ett stycke. Oj, oj, oj. Nej. Nej. Vi har med en 4 babysitt grad, det är inte så häftigt. Kanske drar som fri omedelbart, eller vi har inte grad nöjt år. Nej, det kommer inte en liten dörr, vi måste snart en liten regulera nabber. Foxy! Skönhetssajt just. Bevor vi sie verkaufen, sind jetzt schon
alla försprocha på det. Foxy! Passar den här sången? I lekes har vi kul varje dag. Pojkar, flickor och fröken, ja. Vi spelar, leker och klipper till. Ja, vi får nästan göra vad vi vill. Cheers! Was heaven sent. Friday night arrives without a suitcase. Sunday morning creeping like a nun. Monday's Charlie's learned to tie his suitcase. See how they run. Lady or Madonna, baby at your breast. Wonder how to manage to feed the rest. Cheers! Känner frilling! Heute habe ich einen coolen Look. Ich habe Cowboy-Look, meine geile Stiefel und dann ganz schöne Strümpfe. Einen schönen, lustigen Top mit einem Löwe drauf. Jetzt gehe ich etwas kurz trinken. Tschüss! Schöne Strümpfe. Weg zum Fischen. Bis später, ich hoffe auf Fisch. Tschüss. Lasset den singen, dansen och springen. Frilling, frilling i söndag. Tyst! Vill du ha fri mandarin? Ha hunger! Måste ni inte ha lagnat oss och se? Så hej! Kan så ärlig! Ja, duktiga bovar, jätteduktiga, oj, oj, oj. Mitt är från färdiga, så ska jag stå och betala och ta färska stormen där. Ja, Foxy, kom. Fäse. Alltså, den där hunden, den kommer stressen lassen, den har man då ganska tack stress. Nu ser jag så här ut, så. Man har smått ut med min kind och... Alle tun so, als ob sie im Sterben sind, wenn es nicht jetzt passiert. Stress, Stress, Stress. Ruhig atmen. Tschüss.
Manchen Ring sieht aus wie so vom Ritterzeit fast. Schöne Netze im Hintergrund. Tschüss. Indianer-Look. Es ist fast Nacht und ich habe vorgestern, fast Nacht mit ganz schönen Indianerschuhen und jetzt ein bisschen Indianer-Look. Meine schönen Federn passen auch dazu. Das ist mein Tattoo. Ich habe auf dem Bein auch, aber die sind jetzt zugedeckt. Tschüss! Kleine Fasnacht, Achtung, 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 kleine Fasnacht, Achtung, Achtung, sonst nehme ich dich, ich bin Polizei. Tschüss, jetzt gehe ich ein bisschen feiern. Es ist schmutziger Donnerstag, ich bin Polizist. Shorts, schöne Strümpfe, genug warm und ich freue mich auf spannende Begegnungen und lustige Sachen zum Anschauen. Tschüss.